Nej! Det är bästa och ärligaste svaret idag. Nu igår för roligt igen. Absolut. Välkomna till Matchplay. Där vi har Alexander Rasmus som gäster. Grattis till SM-guldet innebandy. Tack så mycket. Kul att ha er här. Tack. Jocke, lite regelgenomgång. Ja, det är bra att jag tar den. Det är bra. Ja. Vi kommer att spela matchspel. Ett poäng per hål, förutom sista hålet som är värt 3 poäng. Sen kommer vi även ha en utmaning på ett kort hål. 5 bollar var. Närmast där kommer också vinna 1 poäng. Så vad vi ska göra nu, det är bara lotta lite lag. Så jag har lite bollar. Kastar upp dem. Ska vi se. Nämen! Alltså... Jag vann lottningen, du förlorade lottningen tyvärr. Men vi ska lösa det här. Ja, men då kör vi igång då. Lycka till. Tack. Nej, men jag slår hyfsat långt ändå. Tycker jag själv. Det är kaxigt nu när du får spela mot Jocke idag. Jag vet. För det är det enda han är stolt över. Ja, jag vet. Det är, alltså jag, jämfört med han slår jag inte långt. Okej. Okay. Jämfört med mina kompisar slår jag hyfsat långt. Ja, man brukar köra en resa per år. Ibland har det blivit Spanien, men jag tycker nästan skönast att spela här i Sverige när det är varmt och ja, lite söderut. Skåne är en väldigt bra bana tycker jag. Ja, bra slag Jocke! Ja, det är bara för att den är för lång nu, glad. Jag har ju märkt att oavsett om man sätter puttarna på tränings eller på den där puttinggrin så kommer man ut sen som man ju frossar ändå. Så helt rätt. Och gör. Det är som du står på en range och bara, hur går du på range? Jag går så, jag slår bollen så jävla bra. Och så kommer du på banan så bara... Mycket fint slag, Pelle. Bra att du går så långt! Ja. De gör inte bird. Nej, det gör de inte. Vad är du bäst på inom golf? Det är nog chippa och inspel och puttning. Min sving är inte så jättefin, så ni kommer att tro att jag är sämst på golf när ni ser mig på ranchen, men jag brukar säga att det sitter i handlederna, inte i svingen. Nej, bra. Bra. Så är det ju. Då är vi överens där. Du är in i grejen, så det kommer att vara långsammare. Sen vet jag inte vad du tänker, visst, så det har varit ju jävligt svårt. Det är inte många som vet. Och Jocke, du skulle kliva in och hjälpa din partner med läsningen på detta. Ja. Och ni missar en 5 meters birdie putt, ungefär en halv meter höger om. Mm. Ja. Och vad säger du om den? Ja, jag ska inte kliva in på grinden mer. Du kanske ska hålla dig bort. Du är bra på mycket annat. Ja, men där är du kanske medium. Nu kom de undan igen. Det är faktiskt Pelles favoritgrej. Det är undan kom vi. Undan kom. Ja, nu är vi på 11 i alla fall. Nu är vi på 11, ja. Ett par 5 hål. Det kommer krävas lite, Pelle, för att vi ska upp på 2 här. Det är lite nerför uppför. Det har sina dryga 500 meter. Vi kan inte riktigt utnyttja någon rum idag. Nej, det blir svårt. Så här får vi rida på den. Ja, bra. Ja, det är grymt bra slag. Så att det ligger med skit i vägen. Strunta i det här, för dem ska du vara vänster om. Du sätter press på din partner där, Rasmus. Ah, du skämtar. Fan vad trist. Grym putt. Ja, tack. Tänk att du ska nog slå din fade, va, mot vinden så den landar mjukt och fint. Mm. Så var du tänkt förut. Och nu försöker vi träffa. Och så ditåt. Vilket slag. Den är faktiskt ganska bra. Om du vill bli bäst så lär du börja träna för det också. Det går, det finns inga genvägar egentligen. Om du inte är så att du redan är fullgjord med dina handleder och ben och allting. Men det finns få som är det. Det krävs ett arbete om du vill ligga där på toppen. Du måste bli vältränad. Du måste träna på saker och ting för att bli på toppen. Det är mitt tips. Ingen fusk. Alltså vad jag skulle säga här. Här har du ett alternativ. Att ta en lägre loftad klubba. För att utnyttja den här och rulla upp den. 58 är inte, det är inte fel, men det är ett rätt svårt slag. Du har ingen marginal. Jag chippar jämt med 58. Alltså då kör vi. Det är ett jättebra slag. Han är bananhook, medan jag har en rakare.
av någon konstig anledning, fast jag skjuter med. Det är jättekonstigt. Var det Peter för att du alltid ville köra dina sorger och de mellan ben du har pratat om mycket? Ja, jag har pratat jättemycket om det. För det är ju inget kryd alls det, eller hur? Sorger gillar vi inte. Det är bra för Oskar. Vi har ju inget att be om. Nej. Tyvärr. Bra Jocke. Tack. Det där var också värda alltså. Snackar ner sin putter. Det bästa putterslaget på år och dag. Ja, men kul, nu spelar ett håll till det. Det var inte lika roligt. Jo, eller? Men du gjorde en väldigt fin birdie. Ja, tack. Gjorde vi det. Gjorde. Ni gjorde, ja. Ja. Och vi har någon järnfyra här som vi ska... Vi kör en liten järnfyra. Ja. Liten lös gubbfade. Ja. Det är du faktiskt bra på nu. Var? Okrydd också, för den är right! Vad är ditt värsta sportminne? Första gången vi förlorade mot Finland i alla fall, då, det var jäkligt tungt. Jag hade vunnit typ 7-8 finaler i rad. Kände mig liksom King Kong. Mm. Och sen får man den där käftsmällen. Det tog hårt i några dagar. Men sen, det är bara erkänna att de var bättre. Och sen, man har ju lärt sig av det också och blivit starkare mentalt. Och gått vidare från det. Men det var en jäkla kyss man fick då. Aj, jävlar vilken träff. Vad är den största felaktiga uppfattningen folk har om din sport? Men det är väl att folk säger att vi är misslyckade hockeyspelare eller fjantig sport, att man inte är någon närkamper. Men jag brukar säga att det har ändrats en del och sen speciellt i slutspelsmatcher kanske och smäller på rätt bra då. Det sitter väl kvar i väggarna sen förr att man säger att det är en ribbstolsport och det köper vi, en ung sport, men jag tror framtiden talar för innebandyn. Sen hoppas jag att man kan spela alltihop och hylla varandra. Men vad trevligt! Alltså det är ju så snyggt. Det är ju en birdie. Nu har vi kommit fram till. Och så har vi spelat ett hål till. Ja, det har vi, ja. Ja. Jävla kul det var. Ja, det var roligt va? Ja. Ja. Det var ju din partner som klev in. Ja, jag var klev in så mycket in. Jag tyckte att jag coachade bra. Jag skulle ju läsa linjen åt han, så sa han jag har den. Då vet du att det är bara ja, jag har ju, precis, jag har ju lärt mig att gå därifrån. Men nu är vi två ner efter fyra hål. Ja. Så att nu är det dags. Men nu kommer det två som passar. Lite daglig höger, långt. Det är bra för dig som slår väldigt långt. Ja, exakt. Och din partner då också. Ja. Precis. Ja, men det har vi på film tyvärr. Jag vet, fan, jag har backat tillbaka. Ljuger alltid tv på morgonen. Nej, men nu kör vi då. Jag jobbar inte allt för mycket nu. Det ska sägas. Jag jobbar 8 timmar i veckan, så det är inte jättemycket. Utan jag tar hand om lite yngre förmågor på innebandygymnasiet där uppe i Falun som jag försöker coacha på rätt väg. Så vi ser hur det går. Men när jag slutar så kommer jag vilja göra något annat. Kanske sälja saker och ting, åka runt och sälja. Jag gillar att prata med folk, gillar att sitta i möten. Så sånt tror jag kommer lägga min tid på då. Just nu så är det bara innebandyn som gäller. Det är bra. Och fint. Ja, det där är så bra. Så det är bra med det där. Nu fick Belle dricka något konstigt som inte var cola, då är det så här. Ja, den är där. Det är sant. Det har hänt någon gång att man har bettat någonting, men senast vi gjorde var att jag tror det finns på sociala medier också. Och jag en pegg i, ja, liksom i röven. Ja. Så får jag en driver där. Så det har det här blåmärket liksom. Det är så, ja. Den ska nog kolla upp lite, tror jag. Ja. Nej, men du måste ha den där lilla grejen. Det är inte bara kul att gå ut i en sällskapsrunda. Utan och det är som du säger, det spelar heller ingen roll vad det är. Exakt. Om du bett om 100 kronor eller... springa 10 av en klubbhuset. Eller? Exakt så. Så att, vi brukar lägga in lite bett. Ibland är det på hål, ibland är det på en hel runda. Så att man kan, oavsett om man kanske chokar på ett hål, så kan man ändå vinna tävlingen i slutändan. Exakt. Sånt gillar jag. Ja, det kanske gynnar dig. Ja, det kan gynna mig en del. Så att, nej, men det, man måste göra det lite extra.
58 med par just nu. Eller hur? Bra putt. Nej, klar. Lite smalare. På fyra eller? Ja, rätt kort par fyra egentligen. Okej. Okay. Det är ju lite sådana här träd här. Det är ju roligare för det kändes som en seger på förra hålet. Ja, absolut. Men inget är kvar. Nej, absolut inte. Vad är din favoritklubba? Putten då, eller? Definitivt inte putten. Den är nog sämst. Måla upp det bra nu. Kan jag håller på det. Ja. Nej, driven. Den brukar ändå fungera perfekt. Ja, det är rätt, rätt svar också. Jag vet inte riktigt. Den skruvar sig lite ibland. Det blir lite vad, nej, det, blir lite vad det blir. Men den är bra. Ja, den brukar lägga sig på fairway i alla fall. Så mycket kan jag konstatera. Ja. Så ja. Vad ser jag? Anledningen till att han ligger här är ju att han var ju känd för många år sedan att slå väldigt långt. Men jag har ju ändå behållit, jag börjar också bli äldre, men jag har ju behållit längden och han känns lite stressad på tid. Det ska ta sig lite för att ändå bevisa att han slår längre än mig. Det gör han ju inte, men däremot slår han rätt mycket snedare nu. Men här har han faktiskt en liten utmaning i rasken. Jag tror att du ska ha en wedge från högerdojan med lite slice. Det här kan jag göra. Oh, men den är på green, Pelle. Ja. Brukar du kolla på golf på TV? Ja, det är speciellt söndagar tror jag. När det ska avgöras. De stora tävlingarna följer jag nästan slaviskt. Vilken är favoritklubban? Jag önskar jag kunde ha sagt driver. Men så är putten tror jag. Eller 58, ja, det säger putten. Jag önskar att jag hade kunnat ha sagt det. Jag tänkte precis säga att jag kan hjälpa Jocke med detta. Jocke, det på något sätt ser lite skönare ut när han går fram till sin putt och han mår lite bättre än vad du gör också. Och nu står vi på 16, lite in i vinden, lite uppför, lite vatten, lite bunkrar. Frågan är om inte det här jag har mitt slag också. Ja. Så är det ju. Ja, men då kör vi då. Jävla flykt du fick på den. Sätt fart. Det är vattnet. Det där är helt overkligt. Så slår ni ruffen höger så får du plikt. Alltså, så feg får du inte vara. Alltså på riktigt nu. Ja, jag måste göra något. Ja. Ja. Ja, exakt vad du vill. Ja, det är fantastiskt. En liten fade. Ja, en samling med vattenhindret. Kul. Har du någon favoritgolfspelare? Pelle Edberg såklart. Inte ett dåligt svar. Inte dåligt. Och då har vi inte ens gått igenom detta. Det var bra. Va? Det är bästa och ärligaste svaret idag. Kom igen. Ja, det där är bra alltså. Vad är ditt värsta sportminne? Svårt att ta ut ett exakt. Jag har några förluster, 4 förluster i finalen tror jag som har varit. Men den mot Finlands VD på straffar, när man, det är liksom lotteri på något sätt. Den var ju otroligt, otroligt jobbig. Det var ju första gången vi förlorade mot Finland i VM. Och det var på straffar. Det är aldrig kul att förlora på straffar. När man ser kompisen kliva fram och skjuta i plattan. Den sista avgörande, den känns så där. Man känner både för honom och för hela laget. Det är en hemsk känsla. Men det är rätt kul, du säger lotteri. Och en annan då som är tv-tittare i det här fallet tycker att fan, det är ju det bästa. Ja. När det kommer till straffa på något konstigt sätt. Alltså det är ju så spännande så det finns inte. Jag håller med dig. Alltså det är spännande. Och det är spännande att vara på plan också. Men fortfarande så skulle jag hellre vilja ha en sadden. Där man får avgöra med ett mål. Istället så att det avgörs lite mer. Nu ska man inte säga att det inte är skicklighet. För det krävs att sätta en straff. Det krävs att rädda en straff som en målvakt. Det känns som att det hade varit roligare att avgöra i spel 5-5. Ja precis, så det är inte det du har växt upp med, att vem är bäst på straffar, utan det är något som har kommit sen. Men det är ett VM-guld som avgörs på det. Exakt så. Och de tog det. Det var en stor vinnare och gratulerar. Alltså det är så skön känsla att rulla i en liten parput för vinst. Partner, bra krig. Det här är ändå Pelles liksom sportsliga del hela vägen. Från tid till grin liksom. Jaha, är det någon annan som spelar också här på banan? Nu igår för roligt igen. Absolut. Nu står du faktiskt bara ett upp till motståndarlaget. Jag är mest glad att du visar din fina sida där. Det var liksom
fusk rakt igenom på hela hålet. Du menar en fade from tee på fairway? Ja, det var... en liten drå på andra slaget, två på ett par. Det är inte jättefult. Du var tvunget att dråa från tee. Det bytte du till fade när du skulle slå. Ja. Sen fanns inte jag med i spelet längre. Nej. Då var det en flagga i min linje. Ja. Oj då, är du med? Nej, den var taskig faktiskt. Ja, det var dåligt. Jag ber om ursäkt för det. Men som sagt, vi vann hålet. Det var ändå det viktiga. Nu är utmaning. Närmast hål. Och så får vi ett extra poäng för den som kommer närmast. Nu kör, ja, vi. Kör vi. Kom igen nu. När känner du som bäst? Nej, men någon av gulden. När man avgjorde i sadden någon final tror jag. Då kände man ju sig. Då var man ju på mål. Speciellt när det var stor etapp. På andra sidan, det var ju fantastiskt att avgöra sådana, eller någon annan final. När man har gjort bra ifrån sig men ändå tagit guld, då känner man ju något extra på något sätt. Ja, ett fult avslag faktiskt. Sen är det såklart man känner alltid, oavsett om man har spelat eller inte, vinner man ett guld så är man glad. Men det förstår ju alla själva, att har man gjort en riktigt bra match själv också, då blir man ännu nöjdare. Ja, Jocke! Vi har ju skapat på en två fler. Första guldet är allt speciellt, eller det mot Storvreta i sadden. Det låter som att Storvreta är lite roligare att vinna över än något annat. Exakt så är det. Ja, ja. Och alla kan förstå, om vi, de senaste 12 åren så har vi vunnit 6 guld och Storvreta 6. Då förstår alla att det är rivalen på något sätt. Så att ja, det är skönare att slå dem. Och nu är vi ju vårt lag, vi är 2 poäng ner in på sista. Men vi spelar om 3 poäng. Så vi, det finns en möjlighet. Absolut. Härligt. Och jag tror att vi måste slå drå från 10 här. Ja. Stämmer. Ja, just det. Ja. Oh, den har vi synat för. Ja. Sen håller den vänster. Precis höger om min boll. Bara. Mm. Så är du mitt i där. Jimenez tycker jag är stabil. Bara för att han gillar att ha en cigarr ibland. Mm. Han såg rätt avslappnad ut när han spelade golf. Och det är han ju. Ja, det är därför jag tyckte han såg så chill ut. Fast det är ändå stora tävlingar, men han såg ändå väldigt avslappnad ut. Tog det med ro på något sätt. Sen Tiger Woods kan man ju aldrig surra bort. Det går inte. Bra med baklänges. Han är kul med golf så här första rundan. Helt underbart kul med golf. Alltså tipset är ju bara att hoppas upp den här på grip. Gör en 4 i och sen går vi in och tar en lunch. Och vinna. Ja. Jag tycker det också. Inget fult slag du. Det är spin, kort snurr och sen ner kort grin. Då är jag en lycklig människa. Ser jag. Han lyckas med det. Spin. Spin. Ett dåligt slag annars. Nej, det är ju magiskt bra. Men alltså, pinnen står ju schysst. Och rakt ner i brunnslocket. Du satt den i ett annat hål. Nu tycker jag inte att livet är rätt. I brunnslocket. Jag har en 2 meters för par. Och Jocke Rask har en 12 meters för igel. Och jag tror att du kommer slå den här lite vänster om pinnen. Det finns inget att göra. Jag ska ändå... Jag slår en. Du vill inte ge upp bara. Nej! Så får man inte. Där var det faktiskt. Matchen, va? Ja. Ja, det är så man avslutar en golftävling. Ja. Tack så mycket, grattis. Tack. Jättetrevligt. Ja. Tack. Kul. Jag är ledsen för det här. Nej, du ska inte vara ledsen. Det var ingen uppvisning direkt. Jaha, då var den här dagen till ända. Det var ju det. Vi kanske inte hade vår bästa dag på golfbanan. Nej. Men vi får väl också säga att ni gjorde det väldigt bra. Och vi gratulerar till vinsten. Det gör lite ont, men här levereras en pikétröja. Jag ser inte vad det står riktigt på, jo, på texten. Jo, du kan läsa. Ja, jag kan det. Jag krossade Galante Karlström och Edberg i golf. Så ja. Den kan ni ju ha på er när ni tycker. Ja, den kan nog komma. När ni vill göra någonting med den detta. Den kan komma till användning, tror jag. Och ja, tack så mycket för att ni kom hit idag och hade den här dagen med oss. Väldigt trevligt. Och,
Vi hade kul i alla fall. Ja, det hade vi. Ja. Vi biter ihop och kommer igen. Lovar jag det. Tack snälla.